Snart är det premiär och vi är tillbaka där vi hör hemma. Tillbaka på gamla Ullevi. Vi har haft några tuffa år bakom oss när vi har tvivlat på vår kapacitet och famlat i mörkret efter vår identitet. Men nu ska vi vända på det här. För innerst inne så vet ju alla att ÖIS är så mycket mer än bara en fotbollsklubb. Det är hjärta, det är smärta och det är det vackraste liret. Ja, om någon vet ju vad det innebär att tvivla på sin identitet. Men mitt rödblåa hjärta visar vägen. Och alla ni som förstår vad jag menar måste förenas. Vi måste upp ur tv-sofforna och komma tillbaka till gamla Ullevi och förenas i sång. För trots konkurs och spel i gärdsgårdsserier så pumpar det rödblå blodet. För ÖISare ger aldrig upp. Vi tar oss samman och fokuserar på framtiden. Tillsammans kan vi ta oss tillbaka till toppen. Tillsammans kan vi återigen fylla gamla Ullevi. Vi börjar på premiären den 15 april. Glöm aldrig, det är vi som är ÖIS.